ta uppåt som du gjorde. Så, och så drar du utåt. Så ja. Och ta in den i sopnedkastet. Mm. Med här, vänta här. Mm. Jättebra. Mm. Jättebra. Där så. Får du gå upp då? Så filmar pappa här nere. Ja, pappa nu. Så säger du får ju inte sitta trappa. Det gjorde jag. Varsågod och gå. Går du? Jag kommer. Så går du in då.